Det finns tre saker som jag hade tänkt att gå igenom idag på ett övergripande nivå. Det är begreppet medier, begreppet affordanser och nätverk. Nätverk var någonting som vi talade om vid förra tillfället, eller hur vi tänkte oss, hur är individen ett nätverk? Hur definierar individen ett nätverk samtidigt som nätverket definierar individen och så vidare. Det här växelvisa förhållandet. Detta växelvisa förhållande med noder i nätverk och så vidare bildar vår grundsyn på vad internet är. Men det är inte bara våran syn. Det är också de stora tjänsterna och plattformarna och företagens syn på vad vi är för någonting. Det är ett metodologiskt verktyg man använder sig av inom forskningen. Och det är ett praktiskt verktyg som man kan använda sig av i sin yrkesverksamhet. Precis hur praktiskt detta kommer bli kommer visa sig längre fram i kursen. Vi är fortfarande på modul 1 som är ett teoretiskt block innan vi sedan kommer till nästa modul och nästa modul och nästa modul. Så varför är de här begreppen intressanta? Jag tror att de är intressanta ur flera synvinklar. Dels så tänker jag mig att begreppet medier har en massa olika mutationer och former, permutationer kanske är ännu bättre ord, som hela tiden figurerar i litteratur. Medier hit, medier dit. Och, men vad menas egentligen med det då? Och sedan affordanser är ett begrepp som har fått sin en väldigt stort genomslag inom det som kallas för människa-maskin-interaktion eller människa-dator-interaktion. Human-computer interaction, HCI, är en litteratur som har exploderat sedan 90-talet åtminstone. Det vill säga en massa litteratur som ofta läses av mjukvaruutvecklare, mjukvaruingenjörer och så vidare som handlar om hur ska vi designa alla dessa smarta mobila medier och internet och hit och dit. Digitaliseringens så att säga mänskliga ansikte är väldigt mycket en slags produkt utav designöverväganden som görs utav ingenjörer, utvecklare och entreprenörer, innovatörer och så vidare. Så vi har tänkt att vi skulle titta in lite i hur man kan tänka ur den synvinkeln, det vill säga hur, vilka överväganden finns och vilka antaganden finns när alla dessa saker skapas för oss. Och så vi kan börja med medier. Så medier, det är ett begrepp som man liksom har en vardaglig betydelse. Vi tänker medier och ibland så nu för tiden så säger man ju på svenska, det har blivit kulturellt accepterat, eller språklingvistiskt accepterat att säga i media, det vill säga in the media på engelska. Men som egentligen på korrekt svenska skulle heta i medierna. Men eftersom korrekt svenska är någonting som är typ så här Svenska Akademin eller någon bevakar vad det är så behöver man inte bry sig om det. Och nu för tiden säger man i media. Och då menar man att det som är det i media är ju någonting som är på Aftonbladet eller som är på TV eller som är i någonstans. Det vill säga någonting har fått uppmärksamhet i media. Med det menar man ofta massmedierna. Men medier är mycket bredare än massmedier och det som vi så att säga specialiserar oss på den här kursen är ju nya och sociala medier och digitala medier som vi redan har varit inne på vilket sätt som de då är interaktiva till skillnad från de massmedierna. Och i och med att vi har fått den här liksom explosionen av nya digitala medier så har också begreppet medier börjat så här utvidgas och bli mycket mer specialiserat. Så till exempel då, så för att undvika det här med att i media så sägs detta, så brukar man tala om att medier medierar, alltså mediering som fenomen. När någonting så att säga utsträcks i rummet eller tiden med hjälp av någon form av teknologiskt hjälpmedel så medieras det. Om jag tar ett kort med min mobilkamera och skickar det till Instagram så har jag så att säga medierat situationen. Då funkar min mobiltelefon tillsammans med all mjukvara och alla komponenter i det som ett medium. Och på samma sätt då så kan man tala om en massa olika medier som vi hela tiden omger oss med. När ni tar anteckningar nu så medierar ni några förhoppningsvis någonting vettigt som jag säger
och arkivera det på en bit papper som gör att ni sedan kan återgå och återvända. Ni har skapat, ni använder ett medium för att så att säga frysa någonting i tiden och bevara det på ett beständigt lagringsmedium. För att så att säga utvidga eran minneskapacitet. Vi tar anteckningar för att vi litar inte riktigt på att allting som sägs och hörs och vi ser och tar del av kan sparas i vårat biologiska minne, utan vi kan så att säga registrera detta på ett eller flera olika beständigare media. Lagringsmedia talar man ju om. Dessutom så fungerar anteckningspappret som ni då skriver anteckningar på, vissa av er, som ett potentiellt kommunikationsmedium. Ni kan riva av en sida och ge den till era studiekamrater och säga: tog du anteckningar på förra föreläsningen? Kan jag få del av dem? Ja visst, det kan du få. Och så kan man ge anteckningsboken till den personen. Då har man så att säga tagit ett lagringsmedium som också är ett kommunikationsmedium, eller hur? Eftersom vi kan transportera pappret som vi skriver på i rummet. Och vi kan dessutom multiplicera det. Om vi har ett GU-kort så kan vi använda och ha fyllt på det med några kronor, så kan vi dessutom ta kopior nere på kopieringsapparaten, och då har vi mångfaldigat, vilket gör att vi kan då få en större spridning utav våra föreläsningsanteckningar. Så det är ett begrepp att vi kan tänka mediering i mycket bredare mening än vad vi tänker i media, eller om man lyssnar på P1-programmet på lördagar, medierna, så handlar det om massmedia. Men när vi pratar om medierna så pratar vi om alla möjliga saker. Från pennorna och papperna som ni har, till era smarta telefoner, till alla möjliga olika sensorer ni har på er. Jag har en sån här dum klocka, men kanske någon har en smart klocka som just nu läser av er puls eller någonting sånt här. Och det är också medier, eftersom denna pulsslag laddas upp till Fitbit eller Apple Health eller vad det nu kan vara någonstans. Och registreras i en databas som sedan kan analyseras och så vidare. Kanske till och med sälja den där era hjärtflimmer, höll jag på att säga. Jag hoppas ingen har det. Men era hjärtslag till någon. Det var en stor skandal när president Obama hade köpt en Fitbit-klocka. Och sen så insåg man att USAs president, i realtid så kan man veta vad han har för puls. Och då kanske den där databasen, om Ryssland köper Fitbit, så har vi helt plötsligt en situation där Ryssland kan veta vad Obama har för puls. Det kanske man kan ha vid olika förhandlingar. Så här, är Obama nervös nu eller är han inte? Så, där. Så mediering blir ju väldigt spännande när vi får såna här mikrodatorbaserade sensorer som vi kan omge oss med, och när mediering så att säga sker på helt nya sätt. Vi kan ha skor som medierar våra löpsteg, och vi kan ha en massa olika saker. Det finns internetuppkopplade, jag vet inte, febertermometrar. Ja, det är bara liksom, och allting detta köper vi oss, och så blir det gå jorden under på grund av våra koldioxidutsläpp och konfliktmineraler och sådana grejer. Men mediering i denna breda mening är någonting som ett begrepp som uppstår när vi så att säga får så många medier att vi inte längre kan klassa in dem i press, radio och tv. Ett annat begrepp som finns här, som har förekommit i litteraturen, är remediering. Och re är sån här latin för, jag tycker att man egentligen borde säga så här, återmediering är mycket bättre, för att det låter lite mer svenskt. Det kanske jag borde säga till Svenska Akademin så att de skriver in det. Men remediering eller återmediering är, har jag säkert varit inne på vid en tidigare tillfälle, är ju när något, ett innehåll i ett medium transporteras till ett annat medium. Till exempel, när Donald Trump säger någonting på Twitter, så 10 minuter senare så hör jag om det på radion. Då har budskapet, innehållet som Trump skriver ut på Twitter, har remedierats eller återmedierats i P1-ekot. Och på samma sätt så kan jag då sitta hemma och twittra om SVT-debatt, eller vad heter det nu? För jag tittar inte på det, men Opinion Live heter det, just det.
live-rollspelarpolitik. Opinion Live är en väldigt vanlig Twitter-diskussionsämne till exempel. Då har vi ett innehåll från ett traditionellt massmedium som återmedieras i ett socialt plattformsbaserat medium, internetmedium. En annan sån sak, ett besläktat begrepp till detta, och nu hoppar jag över, hoppar jag lite här, transmedialitet. Så, och här finns ett, om man slår upp transmedialitet på Wikipedia, nu hänvisar jag till ett annat medium, eller hur? Eller rättare sagt, jag berättar någonting som jag läst på Wikipedia, eftersom jag då återmedierar detta med det talade ordet i föreläsningsform. Så ett transmedialt typ av innehåll är myten om Dracula. Dracula är en folkberättelse, det här står på Wikipedia. Den är nedskriven, det finns en massa romaner och böcker som handlar om Dracula, det finns en massa filmer som handlar om Dracula, det finns serietidningar som handlar om Dracula, och det finns säkert någon dramatiserad radioföljetong om Dracula. Det vill säga, ett visst fenomen, ett visst innehåll förekommer i många olika medier. Det här är typ så här, Hulken började som en, vet jag inte, började som en serietidning, så gjordes det filmer om det, och nu så kan man köpa en plastfigur av Hulken och sätta upp på sitt skrivbord eller någonting. Det var någon som sa att han var Hulken, var det han Boris Johnson som jämförde sig med Hulken, eller det var någonting med Brexit i alla fall och Hulken. Så det finns transmediala former, och de här kan också då kombineras, till exempel inom populärkulturen är det vanligt att vissa typer av innehåll så att säga figurerar i många olika typer av medier. En ytterligare ett mediebegrepp här. Jag bara skrev ner så många mediebegrepp jag kunde komma på, som är baserat på litteraturen givetvis, inte bara mina spekulationer, utan intermedialitet är ett annat intressant begrepp som jag hade tänkt att visa lite mer detaljerat om en liten stund. Intermedialitet är när ett medium hänvisar till ett annat medium. Så till exempel om ni tittar på TV och så säger de så här: ja, och nu var den här sändningen slut. För att få ytterligare material och se alla videoklipp igen, så kan ni gå in på vår hemsida. Där finns allting. Då sker en så att säga länk från en tv-sändning till internet. På samma sätt så kan till exempel ni läsa tidningen, och i tidningen så står det: köp den här senaste segelbåten, gå in på segelbåten.se. Då finns en länk i den papperstidningen. Man kan inte klicka på länken, men man får då liksom manuellt skriva in www.segelbåten.se i sin webbläsare. Det är fortfarande en länk även om det inte är klickbar, eller hur? Eller det finns en annons på Blocket som säger: säljer en styck vintage kaffemugg som gör reklam. Här har vi ett intermedialt fenomen. Här har vi en kaffemugg med, som det står, cdom.com på. Det vill säga vi har en pappersmugg som hänvisar till en hemsida. Intressant. CD-on.com började med att sälja CD-skivor på postorder typ. De var i ett helt annan mediekontext. Och sen så nu för tiden kan man köpa livsmedel, spel, böcker, trädgård, musik, elektronik, hem, film, vitvaror, barn, outdoor och så vidare. Men på Blocket, när ni går in där och ska köpa en mugg som säljs till salu, så står det så här: ring, och så står det ett telefonnummer. Då har vi så att säga en internetannons som hänvisar till ett annat medium, det vill säga den konventionella mobiltelefonen. Intermedialitet. Medier refererar till andra medier. Och i allting detta så kan vi återvända till det som Simon Lindgren introducerar redan i första kapitlet, det vill säga Marshall McLuhans idéer om att mediet är budskapet. The medium is the message. Det vill säga innehåll som vi kan se hur det figurerar i olika medier. Med olika medier skapar innehåll på olika sätt och så vidare. Är inte poängen. Poängen är mediet och då alla de medier i en slags medieekologi som vi befinner oss i. Det skapar vår horisont för världen. Hur världen medieras är viktigare än vad som medieras. Vi lever idag i ett samhälle där vi kan se vad Donald Trump säger på Twitter så fort vi vaknar. Vi lever i ett samhälle där radio
nyheterna hänvisa till internet. Vi lever i en värld där någon har laddat upp en bild från hur man tillverkar skor av begagnade bildäck i en provins i Kina, och jag kan göra samma sak här. Mediet är budskapet. Vi kan transportera information på helt nya sätt med dina digitala medier. Och de här digitala medierna förhåller sig på väldigt oväntade sätt till varandra. Det är detta. En aspekt av detta är vad den här artikeln som ni ska ha på dagens schema, som handlar om anslagstavlor, som jag skrev med typ 12 andra forskare, handlar om. Den handlar om ett gammalt medium i en ny medieekologi. Jag ska återkomma till anslagstavlor alldeles snart. Medier. Nu kommer nästa begrepp. Som beskrivs i den här artikeln som är bakom betalvägg. Så man måste, för att komma åt innehållet i detta medium, så måste man befinna sig på ett visst ställe eller ha ett visst inloggning. Det är ett medium som är begränsat. Men begreppet affordanser. Ett sätt att översätta affordanser, och det här är ett begrepp som då har slagit igenom väldigt stort i människa-maskin-interaktionssammanhang. Affordanser är de interaktionsmöjligheter som en viss objekt eller en viss teknologi erbjuder. Och i det här fallet, när vi talar om medier, så talar vi om specifika objekt, eller hur? Objekt som kan transportera innehåll i tid och rum. Det är en typ av specifika objekt. Det finns saker som inte är medier. Eller det beror på vad man frågar här. Men till exempel bord och stolar här är inte medier i någon uppenbar mening. De är objekt som vi kan interagera med. Men sen så har vi specifika objekt, så som våra mobiltelefoner. Så säger jag och håller upp en fjärrkontroll. Men våra kommunikationsmedier. Det här är ett kommunikationsmedium på ett sätt, att transportera ettor och nollor upp dit. Men vi använder inte det för att kommunicera människa till människa, för att om jag skulle peka den här på er så skulle inte ni ha något sätt att avkoda den informationen. Men just när det då kommer till kommunikationsmedier, så får vi också lite mera specifika affordanser. Men i grund och botten så handlar det om att våra olika objekt, de har olika interaktionsmöjligheter. Jag har en kaffekopp här till exempel då, som jag kan, den kan hålla dryck, och jag kan så att säga använda den här för att transportera dryck från kaffemaskinen till min mun och så vidare. Vi har bord och stolar som vi kan interagera med på olika sätt. Vi kan sitta på stolarna, vi kan också sitta på bordet. Det är ju en möjlighet, men det är någonting som vi sällan gör. Vi kan sitta på golvet, så det kan vi också göra. Men vi har olika kulturella konventioner kring hur vi interagerar med objekt. Det vill säga, vi sitter på stolarna, förutom den som pratar, som står på golvet och så vidare. I sin grund och botten. Runt omkring oss, vi omger oss. En aspekt av att vara människa överhuvudtaget är att omge sig med objekt som vi kan interagera med. Om vi inte har några objekt som vi kan interagera med, så är vi bara primater på savannen eller i djungeln. Tack vare att vi kan interagera med olika objekt, så kan vi så att säga skapa mänskliga samhällen utifrån olika interaktionsmöjligheter. Och ett första så att säga distinktion mellan affordanser är att dela in dem i faktiska affordanser, eller real affordances som det står i litteraturen, som är de reella interaktionsmöjligheterna som är oberoende av vad användaren, vem användaren är och så vidare. Så till exempel då, bord och stolar, okej, vi tänker på de här objekten som man använder dem för att sitta på och skriva vid och så vidare. Ett bord har en viss antal användningsområden, så som vi intuitivt förstår de här objekten. Men givetvis så finns det en mängd reella interaktionsmöjligheter. Vi kan använda stolarna här för att skapa en brasa och värma oss med. Det är en möjlig interaktionsmöjlighet att tända eld på dem och skapa en stor,
stor brasa här ute, lämpligtvis 1 maj, eller nej, vad är det, Valborgs brasa kan vi göra utav de här. Det är en interaktionsmöjlighet som troligtvis vi kommer leda till någon form av bestraffning, typ allmän skadegörelse och farligt handhavande med eld eller någonting sånt där. Men det är en möjlig, reell interaktionsmöjlighet, även om vi aldrig tänker ens tanken när vi går förbi en stol, eller hur? Så det finns reella interaktionsmöjligheter, men det som vi oftast rör oss i är de upplevda affordanserna, det vill säga vad vi upplever som interaktionsmöjligheter kring ett visst objekt. Vad använder man en penna till? Man tar av korken och så skriver man med den och så vidare. Men givetvis finns det andra användningsområden med den, men det finns så att säga, jag upplever en penna som ett skrivdon, någonting som jag kan så att säga skriva på den här tavlan med, som jag tänkte göra om en stund. Vi upplever olika, alltså väldigt komplexa teknologier har vi olika så att säga upplevda interaktionsmöjligheter med. Om vi tar något som väldigt komplex teknologi som en sån här dator, så kommer interaktionsmöjligheterna med en PC-laptop se olika ut beroende på vilka förkunskaper en användare har. För vissa så är en dator, ja, men det är någonting jag kan gå in på webben med och skriva dokument i Word. För andra så är en dator någonting som det här kan jag programmera och hacka mig in i Pentagon med. Eller hur? Det är så att vi kan göra väldigt många olika saker med en sån här typ av generell teknologi som inte egentligen har ett specifikt användningsområde. På 80-talet, så när jag fick min första dator, så använde man den för att spela spel med en Commodore 64. Givetvis var den tänkt också som en kontorsmaskin, vad man nu skulle använda till på ett kontor, för det fanns typ inga skrivare eller någonting sånt annat och inget internet. Men det användes som en spelmaskin. Det var en interaktionsmöjlighet och det var den enda interaktionsmöjligheten för mig, för det var liksom anledningen till att jag köpte den datorn, var för att spela dataspel och så vidare. Så och här ser vi då, speciellt när vi kommer till de digitala teknologierna, att vi kan ha olika grad av komplexitet här, vad det finns för olika interaktionsmöjligheter. Vissa teknologier, även om, tar man till exempel om man jämför en persondator med era smarta telefoner, så är de smarta telefonerna har färre interaktionsmöjligheter. De styr användaren mer, man kan göra mycket mindre med en telefon än vad man kan göra med en dator till exempel. Och tar vi till exempel den här videokameran här, så kan man göra ganska få saker med den. Det finns färre interaktionsmöjligheter än vad det gör med en dator. Det är ganska okomplicerat, eller hur? Alltså olika teknologier och olika möjligheter att interagera med. Ett dörrhandtag, så upplever vi att här finns bara ett sätt man kan göra här. Man trycker ner handtaget, så drar man eller skjuter på dörren och så vidare. Vi upplever inte att det finns massa avancerade interaktionsmöjligheter med en dörr. Däremot så kan vi ofta, jag gör i alla fall det, och funderar på att oj, kan man använda datorn till detta? Och det där händer ju då hela tiden när våra nya smarta telefoner och smarta armbandsklockor och smarta allt möjligt vi sätter på oss, så upptäcker man en massa nya användningsområden. Den smarta telefonen används idag för att mäta allting från när man kan bli gravid till när man, hur många steg man har gått till vilken, vad Donald Trump säger på Twitter. Interaktionsmöjligheterna blir fler och fler ju fler funktioner som byggs in i de här. Och hur begränsas då affordanserna eller interaktionsmöjligheterna? De kan begränsas dels fysiskt, i den meningen att det finns en massa fysiska begränsningar i hur vi kan interagera med alla möjliga objekt. Det finns en begränsning för hur mycket vikt en stol kan bära innan den kollapsar. Det finns det exempel som ofta kommer i litteraturen är muspekaren här. Muspekaren kan jag flytta åt vänster, blir det för er, hit. Men här tar det stopp, för här tar skärmen slut. Så det är liksom en interaktionen går bara begränsad i den meningen. Det finns andra fysiska interaktionsmöjligheter. Begränsningar då, en dörr till exempel kan vara tung. Det här är i soprummet i min lägenhet. Så
dörren har blivit något fel på, så att man måste liksom så här dra jättemycket i den, vilket gör att vissa i trappuppgången som jag vet inte, är äldre eller väldigt unga inte får upp dörren. Då finns en fysisk, så att säga, interaktionsbegränsning i detta. Och sedan så finns det begränsningar som man ofta kallar för logiska, så att säga, begränsningar. Det vill säga, de flesta vardagliga prylar som jag omger mig med vet jag hur de fungerar. Jag vet att om jag liksom vrider på kranen så kommer det vatten, och jag kan, så att säga, tänka ut med mitt förnuft och mina tidigare erfarenheter ungefär vad man kan göra med olika teknologier. Jag vet att om jag trycker på en knapp här nu så kommer det i nästa instans vara så att den slutar spela in. Om jag ser en symbol för en volymknapp så kan jag höja och sänka volymen, eller hur? Det finns, så att säga, vi kan räkna ut vad olika saker gör. Och när man laddar ner en ny app eller går till en häftig hemsida så kan man ibland få känslan av att, ja, men den här är intuitiv på något sätt. Liksom att, ja, men jag förstår genast hur den här funkar. Och ibland så kommer man till liksom, och möter man ett gränssnitt någon gång som man, jag fattar inte hur man gör detta. Det här gäller till exempel många administrativa system i statlig och offentlig verksamhet. När jag ska typ ta ut min semester så är det totalt ologiskt hur jag ska göra. Man måste typ trycka och sen så spara och sen så gå in och ladda om och spara en gång till och sen så måste man logga ut och logga in igen eller någonting sånt här då. Och då upplevs det helt plötsligt som att logiken i detta system är långt borta från så som jag hade tänkt mig att den skulle vara logiskt uppbyggd. Men framförallt, och det som är det mest intressanta, är att det finns en rad mängd kulturella konventioner i hur vi interagerar med objekt, hur vi interagerar med medier och så vidare. Som jag redan sa innan så har vi kulturella konventioner kring stolar, att vi sitter på dem och att vi antecknar på ett skrivbord och så vidare. Vi har kulturella konventioner hur man, så att säga, interagerar med allting från dörrar till fönster till kläderna vi har på oss och så vidare. Och de här kulturella konventionerna kan också vara av typen att när vi bygger in dem, som till exempel, varför har vi en papperskorg på våra datorer för? Vi har ju faktiskt inga faktiska papper och det finns ingen riktig korg här, utan det är, så att säga, en kulturell konvention att om jag tar en fil eller en mapp och drar den och så släpper den i papperskorgen så tas den bort från min dator. På ett sätt så är det där ganska olagligt, för att det finns ju varken papper eller korgar i våra datorer. Men å andra sidan så är det en kulturell konvention att, som vi har, så att säga, lärt oss, även om vi aldrig har stött på en dator tidigare, att vi tar och knycklar ihop ett papper och slänger i papperskorgen så försvinner den ur min liksom verklighetssfär. Även om det är absolut inte det som datorn gör. Datorn gör detta bara som ett sätt för användaren att interagera med den. Egentligen så gör datorn någonting helt annat. Den går in och sen så markerar den en sak i filsystemet och säger att här har vi nu istället ledigt utrymme där vi kan fylla på nya filer. Så att den har ingenting med papper eller papperskorgar att göra överhuvudtaget. Men den hjälper oss på det sättet att interagera med den. Så kulturella konventioner förs ofta över till nya medier. Den personliga datorns operativsystem är fylld av analoga kulturella konventioner. Vi har filer i mappar. Det har vi inte egentligen. Datorn har inga filer och mappar. Vi har en mus, men det har ingenting med djuret mus att göra. Men det är ett sätt för oss att förstå hur man skulle använda den där som blev populär på 90-talet. Liksom saken med en sladd som såg ut som en mus, men egentligen så var det ju någonting helt annat. Men det där begreppet mus hjälpte oss att interagera med den här helt nya teknologin. Så första gången jag använde en mus, för att min första dator hade joystick istället för mus. Det var totalt jobbigt liksom. Och så skulle jag använda en mus och det tog liksom en ganska lång tid innan min hand fattade liksom att man drog åt det hållet och så skulle man klicka. Och skulle man, det värsta man skulle göra är att få saker samtidigt. Alltså, det här känns som helt självklart för oss. Liksom, man ska ta bort en fil från skrivbordet.
just det, ett skrivbord är ju inget skrivbord, men det är det som man, det är en skärm bara som visas. Och så tar man tag i en fil och så ska man hålla in i knappen och så ska man dra den och så ska man släppa knappen. Det är ganska avancerade motoriska, så att säga, färdigheter som man måste få in i sitt muskelminne. Fast det där är någonting som man inte tänker på om man har vuxit upp med de här teknologierna. Så här, min pappa skriver fortfarande den här pekfingervalsen och så vidare. Det är också för att våra motoriska system är, så att säga, ur fas med en massa nya medier när de kommer. Så de här, så att säga, kulturella konventionerna kan vara väldigt förkroppsligade. Som, har ni sett så här, om man är på så här automater för på, typ så här SJ, man skulle köpa biljett, eller på Arbetsförmedlingen, om man skulle gå in i infopanel, så har de istället en sån här styrkula. De är helt omöjliga att göra någonting med. Liksom så här. För det där är inte så intuitivt. Det är en kulturell konvention som vi ännu inte har lagt in i muskelminnet på oss själva. Ytterligare en aspekt av affordanser. Och ni behöver kanske inte lägga alla de här på minnet, utan ni ska bara veta att de finns där, de här begreppen, och ni ska, så att säga, hitta sätt att tänka med dem. Men ett annat är att man då kan tänka sig att det finns också sekventiella affordanser. Det vill säga, en sak leder till en annan. Och ett exempel är när jag ska gå in här och låsa upp dörren, så måste jag lära mig hur man ska göra. Så först ska jag trycka 0A, sedan ska jag visa mitt kort, och så måste jag dra bort kortet, och sedan ska jag trycka min PIN-kod med 4 siffror, och då händer någonting. Det är en sekvens utav interaktionssteg. På många av de här dörrarna så finns det en instruktion för, gör så här, grönt knapp 1A och så vidare. Det vill säga, vi har sekventiella affordanser som, så att säga, den här kortläsaren har både en knappsats där jag kan mata in information, den har också en RFID-chip-läsare som kan läsa av ett chip inne i mitt kort här och så vidare. För att den försöker kombinera, det är en slags tvåfaktors säkerhet där. Jag måste både ha en PIN-kod och ett fysiskt objekt. Och det ska göra det här så himla säkert. Och så slutar det med att man håller uppe dörren och så piper den. Och så säger den att, och till slut och står den och piper tillräckligt länge, så går ett larm hos ett vaktbolag. Och så kommer vaktbolaget här och så säger de, vem var det som har gjort någonting här? Är det inbrott? Så här. Och så att det finns en hel sekvens av händelser för om man missbrukar eller använder fel här. Om jag använder det här helt fel och ställer upp i dörren här nu på rasten i 10 minuter och det piper och piper och piper och piper, så finns det ett helt system som tar hand om det här, att den här teknologin har gått åt skogen. Någonting liksom har hänt här, och då måste vi rycka ut med ett vaktbolag här. Så blir våra städer och våra samhällen i det här liksom allt mer. Vi får en massa mer sådana här typer av övervaknings- och säkerhetsteknologier som gör att vi kan åka dit på olika sätt. Om vi, ja, man behöver knappt bryta mot lagen, man behöver inte fatta hur man gör alltid. Så det är sekventiella affordanser, och sedan så finns det då de här inflätade affordanserna. Exemplet här är dra och släpp-funktionen. Här måste man kombinera 2 stycken saker för att ta bort en fil. Dra och släppa på rätt ställe. Så man måste göra 2 saker samtidigt egentligen. Man liksom, använder sig av musen och muspekaren eller touchpaden eller någonting sånt här. Och bygger in liksom en dubbel interaktions möjlighet för att utföra en viss typ av funktioner. Medier och affordanser. Har ni blivit klokare? Lite?